Vi ska börja med att höra Sveriges energiminister Ibrahim Baylan som har fått rubriken Sveriges väg till en hållbar energiförsörjning och den nya teknikens roll. Och en annan sån där fråga för en energiminister och för oss som ska bedöma en energiminister är det nu lika svårt som alltid att vara energiminister? Är det svårare än någonsin? Eller är det kanske lättare än någonsin? Varsågod, Ibrahim Baylan, energiminister, och berätta om Sveriges väg till en hållbar energiförsörjning. Ja, tack så mycket. Tack för välkomnandet och den varma applåden. Jag tror att det är väldigt svårt att göra en objektiv bedömning av detta. För varje tid har ju sin utmaning. Det är lättare i den meningen att vi nu är på väg in i någonting väldigt spännande med väldigt stora möjligheter. Där alternativen är många fler än vad vi kanske vant oss vid i energisektorn. Det är svårare i den meningen att nu måste vi ha ett avgörande. Tidigare energikommissioner som vi har haft i det här landet har ju kunnat titta på energifrågan och vetat om att de grundläggande elbehoven i landet är ändå hyfsat tillgodosedda med kärnkraft respektive vattenkraft. Nu är vi i ett läge där detta inte nödvändigtvis kommer att vara sant i framtiden. Och på det viset blir det helt nödvändigt och kanske också svårare då att kunna komma fram. Jag var ju här för blir det ett halvår sedan sist. Hade precis nybliven energiminister. Hade precis börjat läsa mig in på energisektorn med allt vad det innebär. Börjat rundan med att prata med industri, miljöorganisationer, energisektorn självfallet, de generaldirektörer vi har i våra centrala myndigheter, forskarna, för att få ett grepp om vad det är som kokar, så att säga. Ett halvår senare kan jag konstatera att det som kokar är väldigt, väldigt spännande. Men också väldigt utmanande därför att hela vårt system är ju riggat efter det som har varit. Medan det vi ser framför oss är någonting som ju är betydligt mer decentraliserat, betydligt mer småskaligt. Och går dessutom en hastighet som jag tror få kunde förutse för bara några år sedan. Det påverkar allt. Påverkar såväl policymakarna, alltså politiken, ställer krav på den. Det påverkar marknaden därför att den marknadsdesign vi har idag har ju visat sig inte riktigt hålla alla gånger. Det påverkar hela vår infrastruktur som ju är i mångt och mycket riggat efter stora produktionsställen och väldigt, väldigt många konsumenter, användare. Jag skulle utan att överdriva vilja säga att när man skönjer det vi ser nu liknar det ju mångt och mycket den utveckling vi har sett inom informations- och telekomindustrin för sista där 25 år sedan. Många av de löften man kunde se då, som ju också har förverkligats, inte rak linje. Vi vet ju, känner ju alla till de bubblor som har varit under de här åren. Men ändå, riktningen har varit ändå att vårt liv präglas allt mer av informationsteknologin. Vi fick höra några exempel här tidigare. Jag tror man skulle kunna göra det på område efter område. Så till den milda graden att våra barn idag inte ens kan föreställa sig en värld där man inte har tillgång till det här. Min 8-årige son frågade mig häromdagen om vad vi hade för iPad när jag gick i skolan. Och när jag sa att vi hade inga iPads, så tittade han på mig som jag var från stenåldern. Vad hade ni då? Papper och penna hade vi. Och så hade vi skrivmaskiner. På samma sätt är vi nu på ingången till något helt nytt i energisektorn. Kombinationen av informationsteknologi, av småskalig produktion, av lagringsmöjligheter, såväl i våra fordon som fristående.
med apparater som går att kommunicera med. I detta finns det stora möjligheter för ett land som har alla grundläggande förutsättningar för att kunna vara ledande. Vi har stora möjligheter för produktion av el, generering av el, inom såväl storskalig verksamhet som vattenkraften idag är och som kommer att vara i framtiden. Vi har en kärnkraft som fortfarande levererar stora delar av vårt elbehov, men som börjar bli åldrande. Vi har en skog som idag förser oss med stora mängder energi som vi framförallt använder för att värma våra fastigheter. Det blåser. Det blåser väldigt mycket i det här landet. Igår fick jag lära mig exakt hur mycket mer det blåser i Sverige i genomsnitt än i Tyskland. Jag var besökt ett av de större vindkraftsprojekten uppe i norr. Då fick jag lära mig att skillnaden i snitt var lite drygt en meter per sekund. Och att den där dryga metern per sekund gör väldigt mycket för genereringen av el. Så det är där en 25-30%. Se där. Jag vet inte hur många som kände till detta. Bra att man lär sig någonting nytt varje dag. Det här är bakgrunden. Men det är på plussidan. Vi har väldigt goda förutsättningar. Vi har teknologi, vi har möjligheter, förutsättningar för generering av el. Vi har en energisektor, företag som ligger redan i täten i världen. Vi har ett folk som är tekniktillvänt. De är ofta intresserade av ny teknik. Allt detta är på plussidan och gör jobbet och livet som energiminister lite lättare. Det som då är den stora svårigheten är att jag uppfattar och upplever tyvärr att energipolitiken och den politiska diskussionen kring energi fortfarande inte riktigt är där. Jag tyckte det blev tyvärr allt för tydligt förra veckan när Vattenfall meddelade någonting som ju inte borde förvåna någon överhuvudtaget som har hängt med och hänger med energipolitiken. Nämligen att de två av de äldsta reaktorerna, Ringhals 1 och 2, som är byggda någonstans i mitten på 70-talet, 75 och 76 om jag inte misstar mig, att man skulle börja fasa ut dem från 2018 till 2020 någon. Kanske några år tidigare än vad man trodde från början, men själva inriktningen kan ju inte vara en nyhet för någon. Likväl så blossade det upp en politisk diskussion kring kärnkraftens vara eller icke vara som om ingenting hade hänt på 40 år. Det förvånar mig och det gör mig orolig. Därför att vi har inte råd att fortsätta låsa politiken kring ett enda produktionsslag. Utan vi måste nu också se på denna fråga. Som precis på alla andra frågor, vilka möjligheter har vi framför oss? Det är det ena. Det andra som oroar mig stort, och där jag tror att ni har en väldigt viktig roll att spela, det är den blockpolitik som dominerat och dominerar vårt land under det här senaste decenniet. Det hindrar konstruktiva, framåtsyftande diskussioner. Till och med i frågor där man är överens kan ett förslag falla i riksdagen av det enkla skälet att man låser varandra. Det är farligt. Det är farligt för vårt land, skulle jag vilja säga. Det är dessutom, i mitt perspektiv, som har invandrat i det här landet, någonting väldigt osvenskt över det hela. Att vi inte kan hitta konstruktiva lösningar i detta. Jag tror att det är fullständigt nödvändigt att vi gör det. Det är en av bakgrunderna till varför vi har en energikommission. För tidigare har funnits en bild av och en uppfattning om att energifrågan mer eller mindre är löst. Därför att det finns en uppgörelse från 2009 som sedermera blir riksdagsbeslut 2010 om hur energipolitiken och energisektorn skulle utvecklas. En hel del av det som finns i den uppgörelsen är väldigt bra. En hel del av de mål man satte upp är också uppfyllda. Men det räcker ju inte. Sanningen att säga att om vi bara skulle hålla oss till den så skulle vi inte om 3 år, inte kanske heller om 5 år, men om 10-15 år, 20 år, definitivt ligga riktigt risigt till i det här landet. Därför att den grundläggande idén i den uppgörelsen är att de 10 reaktorer som idag producerar och levererar 10% eller 40% av vår el,
att de ska ersättas med 10 nya reaktorer. På villkoren att staten inte får garantera eller subventionera ny kärnkraft. Någonting som i praktiken ju leder till att frågan blir död. Därför att det finns ju ingen som anmäler sitt intresse idag för att bygga den typen av reaktorer på de villkor som är uppställda. Och det kommer inte finnas någon imorgon heller. Sorry to say. Och det kommer inte finnas någon 3 år heller. Och inte om 5 år heller. Det är mot den bakgrunden vi måste nu alla ta oss i kragen och titta igenom detta. Och använda den energikommission som vi nu alla gemensamt, hela det politiska fältet finns. Där ni alla kommer bli inbjudna till att delta på ett eller annat sätt. Att använda den här möjligheten till att staka ut en ny väg för Sverige. En väg som ju alldeles säkert kommer behöva ändras under årens gång. Men där vi ändå försöker peka ut en riktning så som vi skulle vilja ha det. Jag menar på att det är fullständigt nödvändigt att vi gör det. Regeringen är beredd att göra det. Regeringen är helt öppen för att göra kompromisser, hitta en väg framåt. Dra nytta av alla de möjligheter som vi alla nu ser komma. Se till att Sverige är ledande och på det viset inte bara försörja sig själv med den energi som vi behöver. Utan faktiskt också kan vara med och hjälpa andra länder med de energiutmaningar som finns. Se till att hjälpa näringslivet utveckla nya företag, nya tjänster, nya produkter. Och på det viset se till att hjälpa till i klimatomställningen och skapa nya jobb och ny tillväxt och nya exportintäkter för vårt land. Det är fullt möjligt att göra. Därför att vi är ett av de länder som har de bästa förutsättningarna. Men inget av det kommer nödvändigtvis bli så. Bara därför att möjligheterna och förutsättningarna är de bästa. Utan det krävs också att politiken ger företag och investerare så pass stabila förutsättningar. Att man är beredd och vågar investera i vårt land. För det är allt annat än självklart. Investerare idag tittar ju väldigt mycket på Storbritannien. Därför att där går man in och garanterar priser på en nivå som ligger långt över det vi har på vår marknad. Man tittar i Tyskland där man har helt andra stöd än vad vi har idag. Och jag tror att det därför är viktigt att vi gör vårt bästa inom kommissionen. Och jag tror tyvärr, det här kan låta något pessimistiskt, men jag tror tyvärr att det politiska systemet så som det är just nu inte är kapabelt att göra det om inte ni är med och aktivt sätter tryck. Inte bara på regeringen, för det välkomnar jag. Utan också på det politiska systemet i sin helhet. Därför annars är risken stor att vi låter blockpolitiken också förlama de nödvändiga besluten vi behöver ta inom energisektorn. Och det skulle vara till skada för landet och det skulle dessutom vara förlorade möjligheter för energisektorn. Senaste 6 månaderna måste jag säga har varit väldigt spännande. När jag kom hit då var det från miljödepartementet. Nu är det ett miljö- och energidepartement som flyttade ihop och jobbar ihop sedan 1 januari. Sedan dess har vi tillsatt energikommissionen med alla partier. Vi kommer också att välkomna in ett antal experter. Vi kommer också att ägna oss åt att ha seminarier, workshops tillsammans med er alla. Ta fram rapporter för diskussion om vad som är möjligt och vad som är önskvärt. Jag har precis för en månad sedan föreslagit riksdagen att utöka kvotplikten i certifikatsystemet. Det är en fråga som riksdagen ska påbörja behandling. Hur det går? Ja, det är ju högst osäkert för just nu så är det tyvärr tyder mycket på att det är blockpolitiken som dominerar och inte sakpolitiken. Jag hoppas att detta förändras därför att med de beslut som nu kommer om kärnkraften, de äldsta reaktorerna, så kommer vi behöva tillskottet av den här elen. Det är därför nödvändigt att vi också får en ansvarsfull behandling i riksdagen så att vi inte hamnar i den situationen att vi får effektbrist i södra Sverige runt 2020-2025. Det är också mot den bakgrunden jag har föreslagit och bjudit in riksdagens partier och de kommer komma imorgon till departementet för att diskutera en förlängning av effektreserven som enligt riksdagsbeslut skulle avvecklas till 2020.
Vi kommer också att gå vidare nu med ett antal andra förslag som vi behöver ta ställning till på kort sikt medan kommissionen jobbar för åren 2025 till 2050. Som sagt, spännande tider, finns stora möjligheter, finns också en och annan fallgrop. Men det, oavsett vilket, så är det ett väldigt spännande jobb framför oss. Och jag ser fram emot att göra det tillsammans med er. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi får se om det är det svåraste eller lättaste ministerjobbet att vara energiminister de närmaste åren.